Det var ingen dålig påskpresent familjen Göransson fick av farmor och farfar, får man väl säga. Nej, verkligen inte, eftersom Robin landade här hos oss. God morgon. God morgon, god morgon. En trisslott helt enkelt med några tv-apparater på. Nu sitter du här. Ja. Ja, det känns väl rätt okej, va? Ja, det känns helt fantastiskt. Ja, och familjen, de tyckte att det är du som ska skapa. Ja, det blev så. Ja. 18 år. Mm. Går på naturvetenskaplig linje. Ja, jag tog studenten nu i förut. Så. Ja, grattis. Ja, tack. Gick det bra? Ja, det fick jag. Och väntar du nu på intagningsbesked och sådär? Ja, det ska komma om ett par dagar så. Ja. Mycket som händer i livet just nu. Ja, det gör ju det. Men ska du ta lotten då? För att se. Ja. Har du någon taktik eller du bara kör den längst fram? Kör väl den längst fram, ja. Tänker jag. Du tänker att 5 miljoner, de placerade den där? Ja, man vet aldrig. Nej. Pengar blir det hur som haver. Kör hårt, Robin, från Svärtinge utanför Norrköping. Ja, tack så mycket. Till. Tack. Jag håller våra 4 tummar här. Jajamän, vi hoppas att det leder till någonting. Ja. Det gör nog mamma, pappa och syster i kulisserna. Och sen berättade du att det är några vänner som också vet om att du skulle vara här den här morgonen. Ja. Så de sitter nog också och håller tummarna för dig. Jag hoppas så i alla fall. Ja. Klart om jag. Jag hoppas att du kommer in på för utbildning. Ja, jag sökt till i Linköping, jag sökt på biomedicinsk analytiker. Så det är väl det jag hoppas på främst då. Ja. Ja. Vad spännande. Ja. På första dagen har vi 2 på 100 000, 1 på 250 000, och där fick vi första på 500 000. En till där, bra. Det var det gott. Mm. Mille där också. Ja, vi står på sista. Jag måste resa mig för att se 250 var där. Och då har vi 3 på 100, va? Ja, det är 3 på 100. 3 på 100 000. Fina pengar det. Ja, stort grattis. Ja, tack. Vad ska ni hitta på, familjen? Det är en resa. Ja, vad härligt. Njut. Till var då? Till Rådos. Bra val. Njut av en dag. Ja, tack. Sköt om dig, hälsa familjen. Detsamma.